Oj. Hur många delar har jag ens spelat in nu? Det kommer att ta slut på mitt utrymme. Okej. Här. Nej, men fel knapp alltså. Inte flyga. Oj. Det är en klätterbana för Robin här. Frågan är var den börjar. Då ska jag ta mig dit. Här. Oh, båda dödade varandra. Det fanns ingen annan. Jag testade dykhoppar eller du började på. Gick inte. Men hur tänker man här egentligen? Oj. Vi ska tydligen trycka in alla knappar som finns här. Ja. Bara två kvar. En kvar. Och där har vi goldbricken. Men här är något. Tydligen ska vi använda Acrobat Suit på båda ställen. Det ser ut som att det är slut här. Men det är det inte. Det här är ingen goldbrick. Det här är en suit. Och det får dig att kunna klättra ännu högre upp. Fan, de kommer hem. Okej, så nu är det dagen efter. Nu är jag också ensam hemma. Jag orkar inte gå ner och byta till Acrobat Suit för att göra allt på Robin här. Så jag åkte genast upp hit och nu är det Cyborg som är här. Han kan göra exakt samma sak som Robin på Magnet Suit. Jag tror inte jag orkar prata jättemycket idag. Om de kommer hem så måste jag stänga av genast. Nu är det också på typ eftermiddagen. Jag får bara spela efter middagen. Men alltså, efter att vi har ätit middag alltså. Men nu har vi ätit lunch. Och de andra är iväg någonstans. Så jag är ensam hemma. Men om de kommer, när de kommer, och om jag spelar fortfarande då, måste jag stänga av. Jag har något annat att göra också, som jag lovat dem att göra. Så det är därför jag kanske inte pratar så mycket.
Jag orkar inte. Eller vågar. Jag kanske inte ens orkar spela in heller. Eller? Det får vi se. Jag ska i alla fall ta de sista goldbricksen som finns kvar här. Här igen. Och så var det också den andra vägen. Just det. Det kanske inte är bra att vara cyborg här. Don't take me. Det är en åt det där hållet också. Men det kanske är den vi ska ta på den här vägen. Och en rutschkana. Hopp. Där tog jag en till. Men så skulle jag också hitta vägen upp här. Oh, här är den. Men vi borde vara Batman på den här också. Scanna upp lite. Ja, vi ska ha den. Power suit. Inte den. Du får bara spränga järn. Vänta. Jag måste skriva något. Okej. Okay. Jag har ringsignal off, så ni kommer inte höra att någon stör mig i bakgrunden. Nu kör vi vidare. Batsuit. Oj! Man måste klara hela spelet för att låsa upp den här. Wow! Det här är farligt. Det här är ingen diveboard. Vi ska glidflyga till ett annat hus här borta. Vad än du gör, släpp inte taget. För där är Red Goldbricken. Och ett flygande tefat. Brainiac UFO. Okej. Okay. Det är bra. Då, det finns ett race här också, så jag. Så vi kan byta till Järniak. Eller han heter Brainiac.
Vilket ljud den här för alltså. Det går jättebra, men det kliar lite i huvudet. Ingen orsak. Okej. Okay. Jag ska bara kolla ifall det finns några... Och förresten. Oj, gjorde bara fixering. Förresten. Det här huset som är precis mitt framför mig här. Det är det näst högsta i hela Gotham City. Och det har vi inte klättrat på, så vi ska klättra på det. Men där nere är något också. Kan Brainiac använda laserstråle? Nej, det kan han inte. Då blir det Stålmannen. Tagen! Ut då! Oj, nu hamnar jag på handen. Varför ska det vara såna här stora statyer som håller emot byggnader i Gotham City? Jag förstår mig inte. Åh! Det är här man ska klättra. Oj. Var klättrar jag upp? Där. Här uppe kan inte ta mig, goons. Och en Sibwire. Och den för oss över till den här gubben. Och då kan jag klättra upp på den här. Och här, här kommer det vara massvis av sådana här poles vi ska hoppa på. Så det är, vänta. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. 11. Kom igen då, hoppa då. 12. 13. 14. Det är jobbigt att räkna. Kanske räknat fel, så jag räknar i redigeringen. Och när jag kommer upp till toppen så kommer jag skriva på skärmen hur många poles jag hoppar på. Det är hur många som helst. Och ibland hoppar den inte, av någon anledning. Okej, okay. Så här många hoppar jag på. Oj! Jag förväntade mig inte det. Jag tror jag skulle börja bygga, men man måste samla 14 till för att kunna göra det faktiskt. Där är det sista. Eller, sista. Det finns fortfarande gold bricks där nedanför. Men, nu fick jag tänka på en sak. Det var en, på Nordön så var det en character portal där nere. Och, eller vänta. Ska jag verkligen ta den i det här avsnittet eller ska jag göra ett separat avsnitt där jag tar de resterande karaktärsportalen eller något.
Nej. Vi gör ett separat avsnitt där jag tar de sista karaktärsportalerna som jag inte kunde ta. Vi går inte att ta den jag inte kunde ta i tidiga avsnittet i detta. Då kanske man inte kan hitta det. Det finns fortfarande bricks kvar här, men hur tar man sig upp dit ifrån? Ja, här något. Magnet ser ut. Ska vi ta den igen? Okej, där får man inte gå för det är elstötar där. Finns det något här? Nej. Här är det också rätt så många, men inte lika många som i det där höga tornet. Där är en rutschkana också, ser jag. Inte svårt. Men där nere är väl något? Ja. Och den suiten har jag inte ens tänkt på typ. Ice suit. Alma suiten alltså. Han är så snabb. Oj! Aquaman! Nu finns det inga iskristaller där. Men... Oj! En kyrka som är inbyggd bland en massa byggnader här. Når jag dit?
Det gör jag säkert. Om jag är pingvinen. Så. Och sen... Stollen. Nej. Står man med... Stollen, då är det man är en toking. Någon som inte förstår sig så bra. Okej. Vi får hitta några ställen där det kan tas upp här. Det är nästa steg tycker jag. Men frågan är, vad gör man det? Och förresten, så är det någon här som ropar på hjälp, kan jag säga, på kartan. Jag tänkte säga snapkartan, men det här är ingen snapkarta. Hur kommer man upp på den här byggnaden? Och en kranbil. Åh! Jag behöver inte åka långt. Fast Aquaman, han kan ju göra detta. Han kan spruta bort sån här ett giftigt avfall med sin treudd. Aj. Men han tål inte att sätta sig i det. Nej. Hawkgirl. Är det Hawkmans flickvän då? Mm. Oj. Robin, du måste flyga upp. Nej. Nej! Vi skulle ha tagit suten där nere. Då måste jag göra om det. Okej. Okay. Jag tror jag spolar förbi det här eftersom ni har redan sett mig klättra upp här. Då var vi uppe igen.